Så det är en liten förberedelse för rymden. Till att ta upp tre mysterier. Hur, varför och kan du? Får se vad det här betyder. Så ni har hört att universum expanderar. Man brukar prata om det som en bulldeg med några russin i. Så det här är lite russin och det här är en bulldeg i ugnen. Och den växer och blir stor. Men hur ser det här ut om man tänker sig att man är en liten myra som sitter på ett av russinna? Till exempel det här. Ja, för det russinet, för myran på det russinet, så ser det ut som att alla andra russin är på väg bort. Men om man vore en myra på ett annat russin, så skulle det se ut för det myran på det russinet att de andra skulle vara på väg bort från den. Och det är bara det den här liknelsen som man säger är tänkt att betyda. Det vill säga om vi har några galaxer. Så vår galax Vintergatan är en. Men det här är alltså universum. Så expanderar det. Det vill säga blir större. Det blir längre mellan galaxerna. Men egentligen så tar inte universum slut på det sättet. Utan så vitt vi vet så är universum oändligt och skapades oändligt. Så man måste fundera på hur vet någon att det här expanderar. Vad betyder att universum expanderar? Och det var en som heter Edwin Hubble som tittade på en viss typ av stjärnor för nästan 100 år sedan. Som kallades cefider. Så slå gärna upp cefid om du vill veta mer om hur Hubble insåg att universum expanderar. Det man egentligen menade då att det fanns en massa galaxer som var tätare. Jag bara ritar några stycken här. De var tätare varandra men sen så när man tiden går så far de bort ifrån varandra. Och för den här galaxen här så ser det ut som att alla de andra är på väg bort. Och Hubble räknar ut en lag som är att avståndet d gånger 68 inom vissa enheter är hastigheten som de får bort med. Det här kanske inte är så lätt att förstå. Men det är i alla fall Hubbles lag som man kan slå upp om man är intresserad. Men för den här galaxen så ser det ut som alla andra är på väg bort. Så att alla galaxer är på väg bort från oss betyder inte att vi är i mitten utan betyder bara att allting expanderar. Och det är spännande att den accelererar. Ingen vet riktigt hur, men att den gör det, att expansionen accelererar kallas mörk energi. Det är någon mystisk mörk energi som gör att det accelererar. Och det fick man Nobelpriset i fysik för 2011. Och man kan gärna läsa mer om det på en blogg som heter earlyuniverse.org/blogg. Där är det en tjej i London som jobbar på ett sånt här experiment där man håller på med att försöka studera mörk energi. Ett annat mysterium är kosmiska strålar. Det kommer protoner, en slags partiklar från rymden och träffar av våran atmosfär. Så när det träffar en molekyl i atmosfären så bildas en skur av andra partiklar som har konstiga namn som pion, positron och myon. Och det här var något som upptäcktes 1912. Det var en som heter Victor Hess som åkte upp i en luftballong och mätte med en så kallad elektrometer att det fanns mer laddade partiklar på hög höjd. Elektrisk laddning. Och det tillskrev han en sån här partikel med hög energi som kommer från rymden och slår in mot våran atmosfär. Han fick Nobelpriset i fysik för det 1936. Så varifrån kommer de här partiklarna med jättemycket energi? De kommer jättefort från rymden och träffar av oss på jorden. Var kommer de ifrån? Och kan man märka dem på jordytan överhuvudtaget? Märker du någon gång att det finns de här partiklarna som kommer från de här kosmiska strålarna? Ja. Till exempel Tom Titts experiment i Södertälje. De har en Facebook-sida där de pratar om ett experiment som de kallar kosmiska strålar. Som är ett litet instrument som spelar en ton och visar en färg varje gång den träffas av en partikel från en kosmisk stråle. Och det är ganska ofta. Det händer flera gånger i minuten. Man kan också göra på sin egen mobil. Man kan ladda ner en app på Android om man har Android eller om du känner någon som har Android. Så skulle du kunna ladda ner Deco som kan känna av när en kosmisk strålpartikel träffar av din mobil. Så det händer alltså ganska ofta att det träffas av sådana partiklar. Men vi märker det inte alltid. Mysteriet var alltså varför de kommer de? En annan fråga är, var är, om vi nu bor i en sån här galax, Vintergatan, som ser ut lite som en spiral. Kan du titta mot Vintergatans mitt om vi är här ute i galaxen? Vilket håll ska vi titta åt på stjärnhimlen för att titta mot mitten av galaxen? Och det råkar vara stjärnbilden Skytten. Så om du tittar mot den här stjärnbilden som heter Skytten som gamla grekerna tyckte såg ut som någon som skjuter en pil. En kentaur som skjuter en pil. Så är frågan, hur ska du se den här stjärnbilden på stjärnhimlen?
Och det står mer om det på de här sajterna om du är intresserad. Och det här råkar vara mitten. Mitten är hållet som den här stjärnan i skytten är mot. Sista frågan är, vad är det äldsta som någon någonsin har sett? Och det relaterar till frågan, vad är Big Bang? Men det blir ganska svårt att förstå när man pratar om det, så det är bra att vara konkret och prata om något experiment. Så när man ser vad man verkligen mäter för något, vad man verkligen provar. Och ett experiment som jag ska prata lite om är sen, inte just här på den här videon, är ett experiment som heter Spider, som är en ballong som sköts upp från Sydpolen för några månader sedan. Ett annat teleskop som står på Sydpolen som heter Bicep 2, och det levererade data, alltså sa någonting om vad det hade sett förra året. Man kan också skicka ut experiment i rymden, så det finns satelliter långt utanför jorden ut i rymden. En som skickades upp av Europeiska rymdstyrelsen som har gett oss en del fina bilder och så. Och så ett som ska skickas upp av NASA. Så är ni intresserade av det här, så slår jag upp de här förkortningarna. Spider, Bicep 2, Planck och JWST. Men jag ska prata mer om det sen alltså. Så det här var mina mysterier. Hur kan universum accelerera? Varför kommer det kosmiska strålar? Kan du se skytten på himlen? Eller kanske prova den här appen, Deco? Och den svåraste och kanske mest spännande frågan är, vad är Big Bang? Men det får vi lämna till senare då.